Tolgfors har alltså avgått idag, inte för att han har byggt en vapenfabrik i Saudiarabien utan för att det är synd om hans barn. Hur vore det om politiker med barn bara sket i att göra dumma grejer på jobbet? Och för er som fortfarande inte vet vem Tolgfors är så kommer nu en bild. Här är han.